morgon och välkomna till Kökets middag. Idag ska vi lysa upp den här måndagen med en riktigt smakintensiv enkelrätt med mexikansk prägel. Vi ska ugnsgratinera några härliga burritos. Och då behöver man ju massa goda saker. Bland annat ska vi ha lite svarta bönor, vi ska ha mycket kryddor och vi ska ha en riktigt god rotfruktssallad till. Men vi börjar i vanlig ordning med lök och vitlök som är basen till oerhört väldigt många goda rätter. Okej, vi börjar med löken som vanligt. I med den, svetta den riktigt mjuk och god. Man får fram sötman, man får fram den smakförstärkande effekten som den har tillsammans med vitlöken, men inte för hög värme, det ska inte brynas. Så, bönorna är i. Men vi har ju haft en massa goda kryddor i och basen är faktiskt oregano. Alltså en väldigt djup härlig, kanske mer förknippad med det italienska köket men används jätteofta i det mexikanska köket just för så här djupa goda bönröror. Och i det här fallet så har vi även lite chili i såklart och lite spiskummin för att ge den här liksom bakgrundskaraktären och kryddigheten. Nu ska vi på med lite buljong. Ska det här få skyda, men inte för mycket buljong. För vi vill inte att det ska bli mos och geggigt. Utan det ska bara precis börja spricka bönorna och lera upp så att det blir krämigt. Under tiden som det här får koka ihop så ska vi steka lite broccoli som också ska gå in i den här ragun. Och som vi ska ha i vår slutgiltiga burrito. Så, då ska det här få puttra ihop. Och bli riktigt krämigt och gott och binda ihop så vi kan lägga in det i tortillabrödet. Under tiden ska vi göra en makalöst fräsch och intensiv härlig sallad som behövs till en sån här härlig mustig burrito helt enkelt. Och då gör vi det på en jättestor gulbeta och några morötter och lite lime och lite persilja och koriander som sig bör i en sån här typ av sallad. Vi kommer även ha lite honung för att ge lite balans. Och det här ska få gotta till sig, för det är då magin händer. Nu ska vi bara riva lite härlig ost, i det här fallet lite gruyère. Och sen så ska vi smaka av den här fyllningen och sen är det dags att rulla burritos. Underbar doft, lätt lagat, man kan göra det när man vill, vilken dag i veckan som helst. Man är alltid sugen på burritos, jag tror att ni är det nu också. In på receptsajten köket.se, där hittar ni receptet. Hej då!